Men god morgon på er. Hoppas det är bra med er. Med mig är det bra nu. Oj, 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 oj. Det har varit några tuffa veckor här, men nu mår jag bra igen. Så nu ska vi spela in en video. Vad kul det ska bli att få hänga med er ett tag nu. Ni är många nya på min kanal. Jätteroligt! Karina heter jag. Välkomna hit. Hoppas ni kommer trivas. Den här kanalen är ju framförallt en sminkkanal. Jag sitter och gör mig i ordning. Det är den vanligaste videon här. Jag visar även lite nya sminkprodukter. Inte jättemycket faktiskt. Men jag visar även lite produkter. Jag kör lite Project Pans. Visar lite empties. Men jag brinner för att göra olika sminklookar. Och gillar du det också? Ja, men då kommer du definitivt trivas på den här kanalen. Och idag så har jag fått ett önskemål om att göra en sminkning som jag hade när jag gjorde min video. Smink för nybörjare med mogen hy. När jag pratade om foundation och andra färgade krämer. Och självklart. Självklart gör jag ju det. Vad roligt. Och innan vi börjar ska jag berätta vad jag sitter och äter. Jag äter digestive cakes med det här på. Det är ett pistagesmör med Himalaya-salt. Och det är så gott. Jag fick hem det igår. Jag länkar den här produkten nedan i infoboxen. Jag fick hem den från Meds och tänkte att det här blir spännande att prova. Det ser verkligen inte gott ut. Men det är en snygg grön färg. Den här skulle man ju vilja ha på ögonen någon dag. Wow. Åh, vad snygg den var. En riktig så här pistagegrön. Rekommend på den burken om du gillar mandelsmör och jordnötssmör och såna här saker. Till den där looken så använder jag den här paletten. Beauty Base Fairy. Det är ju min månadspalett nu i mars. Och den är ju superfin. Och i mitt ansikte så har jag till case-produkter. Jag börjar med min PS-borste. Den är ju köpt på Primark. Jag börjar med den där. Den lägger jag på hela locket som en bas bara. Jag vet att ni är många som gillar Beauty Base ögonskuggor. Det gör ju jag med. Alltså jag älskar dem. Jag hörde Angelica Nyqvist prata om dem. Och tittar ni inte på henne redan så rekommenderar jag verkligen att göra det. Hon är verkligen, alltså hon är genuin. Jag tycker otroligt mycket om henne. Hon är ju otroligt fin tycker jag. Och hon har så otroligt fina värderingar. Hon har verkligen den här distansen till skönhetsindustrin. Fastän hon är mitt i det. Hon har en stor sminkkanal där hon lägger upp 100% skönhetscontent. Ändå kan hon ha distans till det hon gör. Och det är inte många som kan ha det när de har blivit lite större. Har ni tänkt på det? Och hon menade på att för den som tycker om att packa på skuggor. Alltså att först börja med en mörk skugga och packa på den. Packa på nästa och packa på nästa. Och sen sudda kanterna. Som gör så, det är oftast de som älskar Beauty Base skuggor. De som gör tvärtom, när du bygger upp en skugga. Du börjar med en ljusare skugga. Du går in med lite mörkare och lite mörkare. De är ofta inte lika förtjusta i formuleringen. Jag kommer packa på mina skuggor också den här gången. Och då börjar jag med den här mörkbruna. Den här ytan är ju väldigt viktig att lägga skugga på för oss som har djupliggande ögon och även hooded eyes. För vi har ju ett väldigt framträdande brynben. Det här brynbenet blir lite mindre framträdande. Av den anledningen lägger skuggan precis där jag gör. Och så tar jag den där skuggan och lägger bredvid. Ta samma borste.
Titta så snyggt, va? Det blir så snyggt när man lägger skuggorna bredvid varann. Så det blir en gradvis ändring. Men väldigt subtil, eller hur? Så där. Ja, men det blir ju bra. Jag tar nyansen mörkare av den här matta. Så lägger jag på den här längst in. Det skulle kunna gå att ha kvar den där också. Men jag tror det var så här jag gjorde. Och jag packar ju fortfarande på skuggan. Jag har inte börjat blanda någonting ännu. Jag bara placerar ut skuggorna. Det är första gången på 9 dagar som jag inte vaknar med dånande huvudvärk. Det är ju en biverkning efter spruta 3 då. Jag tog ju min spruta 3 en torsdag. Och hela den helgen var jag ju inne och tog det lugnt. Men på måndagen så mådde jag bra igen. Så att jag tänkte att jag klarar mig. Sen en vecka senare, på torsdagen, då vaknade jag med dånande huvudvärk. Så att, det har varit jobbiga dagar har det varit. Men nu är det över. Eventuellt är jag fortfarande lite trött. Men idag vaknade jag 5:30 och känner mig pigg. Så att, kanske, att det är helt borta nu. Men innan det då? Då hade jag ju så otroligt ont i magen. Min mamma dog i äggstockscancer. Hon var bara 67 år när hon dog. När min mamma hade dött, då gick jag till gynekologen. Och sen bad jag henne kolla äggstockarna. Det hon sa, det var att man skulle vara uppmärksam på förändringar. Därför är det jätteviktigt att man vet vad som är normalläget. Så här är min kropp normalt. Så här funkar min kropp normalt. Så att man direkt kan säga att nu är det någonting annorlunda. Jag känner min kropp väldigt väl. Så jag ringde direkt till kvinnokliniken och förklarade att jag hade ont i magen. Och det här med min mamma då. Jag fick ju en tid en månad framåt. Sen dagen efter, när jag gick på toaletten, gjorde det jätteont när jag kissade. Och jag bara, har jag urinvägsinfektion? Är det det jag har? Så då ringde jag till familjeläkaren och beskrev mina symptom och sa att alltså, jag tror jag har UVI. Då skrev hon ut tabletter. Så att när väl tiden var inne för att jag skulle besöka kvinnokliniken, då hade jag inga besvär längre. Ja, det här är Carina från framtiden här. Nu måste jag lägga in en disclaimer här. Jag kommer berätta om mitt besök på kvinnokliniken hos en gynekolog. Och ni som tycker att det här är obehagligt eller ni vill helt enkelt inte höra det här, då ber jag er spola fram till det här klockslaget. Och sen var det dags för mig i alla fall då att åka upp till kvinnokliniken. Och där i väntrummet så låg det papper man skulle fylla i en hälsoundersökning. Alltså hur mår du? Äter du några mediciner? Har du ett förhållande idag? Och sen så kommer det ut en gynekolog då. Och han, alltså 2 meter lång. Och sen pratar han som Gunther. Han hette inte Gunther, men jag kallar honom för Gunther. Och jag kände sån förtroende för honom på en gång. Så att jag fick berätta min historia här och min mage där. Och han antecknade och han lyssnade. Och ja, men det låter logiskt. Och vad bra att du kom på det här. Och var rädd om det och sådär. Och så sa han, ja. och du har inget förhållande. Nej, tyvärr, sa jag. Och han bara, det ordnar sig nog snart, kan du se. Och han, alltså, han log lite grann ibland. Så att vi hade jättetrevligt. Men så sa han, ja, men även om du nu mår bra och sådär så... Även om du nu mår bra så
Tycker jag ändå att vi ska undersöka dig. Ja, ja, absolut, sa jag. Jag menar, är jag ändå där så är det lika bra. Och det såg så bra ut. Och han... Alltså, man är ju väldigt utlämnad när man ligger så där. Jag har inga problem med det egentligen. Och så skulle han börja leta efter äggstockarna. Han hittade den ena. Han sa, den är så liten och den är så långt upp. Och det ska den vara. För en kvinna i din ålder så ska den vara så liten och långt upp. Det är bra det, då är den inaktiv. Aha, jag hade ingen aning om att det var så. Toppen. Och sen skulle han ju kolla livmodern då. Han kollade runt överallt där han kom åt. Och lite till. Ja, nej, men det är ju för den goda sakens skull. Det här var ett väldigt positivt besök faktiskt hos doktor Günther. Så nu är jag frisk och jag mår bra. Men apropå det, jag ska visa er någonting. Jag ska tipsa er om ett par bra produkter. Den här, det är en duschkräm, cleansing wash. Det är Aco Intimate Care Cleansing Wash, extra mild, optimally balanced pH-värde och oparfumerad. Den här rekommenderar jag verkligen. Jag tycker den här är mildare än Lactacid faktiskt. Så den här brukar jag använda. Och är det så att man känner sig lite irriterad, det kan ju vara så ibland, då har jag tips om en jättebra kräm. Ska se här, ser ni? Intimate Care Soothing Cream, Instantly Calming and Lasting Protection. Den är också oparfumerad. Den här är så mjuk och så fin. Smörjer man in sig med den här på natten och sen dagen efter så har det liksom läkt. Och det känns som att det blir en skyddande hinna. De här produkterna rekommenderar jag verkligen. Kan vara bra att ha hemma. Ja, så vad ska vi säga då då? Var rädda om er och lär er känna igen hur kroppen fungerar i vanliga fall. Så att ni direkt kan säga när någonting avviker, när någonting är annorlunda. För att det är det här som är annorlunda, det som avviker, det som inte är som vanligt. Det är det vi ska vara uppmärksamma på. På lite mer här. Tänkte man ska ha lite mer rött där kanske. Då tar jag av den här röda skimmerskugga. Så. Börjar jag känna mig rätt så nöjd. Så tar jag det här läppstiftet då från Max Factor. Det är ju ett av de här Marilyn läppstiften och det är ju färg nummer 2. Som är en varm röd. Hoppas du tyckte det här var okej, Maria. Är det någon annan som har något önskemål på vad ni vill att jag ska göra för looker, så är det bara att ni kommenterar. Det är så roligt att få ett önskemål, tycker jag. Ja, så här blev dagens look. Tack för att ni tittat idag. Ta hand om er, var rädda om er, sköt om er. Och tycker om den här videon så kom ihåg att tumma upp den. Och skriv gärna en liten kommentar. Det räcker med ett litet hjärta om du inte har någonting att skriva. Men jag blir jätteglad över era kommentarer. Och då ses vi nästa gång. Eller hur? Hej då!